100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet och de är iväg. Invändigt nummer 1 Primrose Kronos. Här kommer 2 Fashion Diva och tar ledningen utifrån 5 Isinbayeva. I tredje spår just nu nummer 7 Sofia Splash. Vi hade startgalopp för Neo Classic Lane NL. Det är nummer 2 Fashion Diva som har flera längders ledning ur den första svängen, följd av 1 Primrose Kronos en bit bakom. Framåt via tredje spår nu, först i andra spår nummer 7 Sofia Splash ger andra utvändigt till 5 Isinbayeva. Halvvarvet på kilometertiden 14,4. Tredje invändigt 3 Astoria Amor, tredje utvändigt nummer 4 To Perfection, fjärde utvändigt 10 Konrads Elsa. Då det ledarskiftet där framme nummer 7 Sofia Splash har nu tagit över följd av 2 Fashion Diva. Först i andra spår nummer 5 Isinbayeva har bakom sig 4 To Perfection i andra utvändigt, tredje utvändigt 10 Konrads Elsa. Som trea på innen följer 1 Primrose Kronos. Strax upp till 1000 meter som passeras där på 16,1. Längre ner i kön så har vi fjärde utvändigt för nummer 8 Meteor Easy. Allra sist i andra spår 6 Monas Invercoat. De är ute på slutrundan, drygt 900 meter kvar med nummer 7 Sofia Splash i ledningen. Följd av 2 Fashion Diva, först i andra spår 5 Isinbayeva. Har bakom sig i andra utvändigt nummer 4 To Perfection Attack i tredje spår, kommer från 8 Meteor Easy. Medan bakom i tredje spår 6 Monas Invercoat. Det är i ledningen ut på den sista bortre 7 Sofia Splash som strax passerar 1500 meter som går på 15,8. Kommer 8 Meteor Easy som galopperar. Galopp för favoriten. 7 Sofia Splash leder in i slutsvängen. 5 Isinbayeva finns nätt utvändigt. Återkommer i tredje spår, det gör nummer 8 Meteor Easy. Vi har dem mitt i den sista kurvan, längdens ledning för 7 Sofia Splash. Här kommer 8 Meteor Easy tillbaks med där bakom som tvåa i tredje spår, 10 Konrads Elsa. Men det är 7 Sofia Splash som leder. När klockan har ringt, vi har upploppet kvar, 8 Meteor Easy försöker längre ut, 10 Konrads Elsa. Luckan kommer för 2 Fashion Diva som utmanar 7 Sofia Splash, längst ut 10 Konrads Elsa mellan hästar 2 Fashion Diva, 7 Sofia Splash. Resultat lopp 6, V65-4, triolopp, det tredje uttagningsloppet till drottning Silvias pokal. Euroclassic trott, här segrade 7 Sofia Splash och Erik Adielsson. Tvåa nummer 2 Fashion Diva Tina Erlandsson. Trea 10 Konrads Elsa Thomas Urberg. Fyra och vidare till finalen, nummer 6 Monas Invercoat Ulf Olsson. Ordningsföljd 7, 2, 10.
Segrande Sofia Splash är uppfödd av Bo Jondal i Danmark, ägd av VV Trading AB Stockholm, tränad av Stig och Johansson, körd av Erik Adielsson som nu finns i vinnarcirkeln. Varsågoda. Erik Adielsson vinner med Sofia Splash. Men du verkar vara så glad, så hur mår du och vem är du? Jag är en av ägarna. Det är Kent, min man, och jag som äger henne. Och vi är jätteglada för det här stoet, för hon har en fantastisk trav. Hon vilar in, banne mig inte på några bogar, utan hon är lätt i bogen och hon kör hårt alltså. Hon har mycket kraft kvar. Så att vi är jättelyckliga. Världens bästa kusk har vi. Ja, så vi är jätteglada, och vi är jätteglada att Stig och Johansson är vårt team. Så vi är urnöjda, det måste jag säga. Så fantastiskt, sån hård konkurrens och ändå går så bra. Mm. Grattis då. Tusen tack. Så växlar vi några ord med världens bästa kusk. Som valde att köra till ledningen, hur gick tankarna där? Ja, jag har ju sett Fashion Diva en hel del. Jag trodde nog att om hon höll sig lugn så hade hon nog kört till ledningen. Men hon såg vass ut på första långsidan, så då provade jag att köra till och hade flytt och kom till ledningen. Resten av loppet, för det här med packa fält på en stretchbana är ju lite svårt och man vill ju inte bruka sin häst för mycket. Nej, men jag kom till första varvet på ett för mig ett väldigt bra tempo. Jag kunde låtarna lufsa på lite på sista långsidan. Sen kom ju Svanstedt fort innan den galopperade. Men det här är inte en häst som du kör på 200 meters speed, utan hon är bättre när hon får springa på lite, och det gjorde hon bra. Nu är det final. Ja, hon har gjort det bra, den här hästen, skapat ihop mycket pengar och gjort stabila insatser hela tiden. Det är en underbar häst. Jag såg på ditt bröst att det står Alcell stöder barncancerfonden. Hur funkar det? Ja, Alcell har gett större bidrag till barncancerfonden, och det är fantastiskt fint och gjort. Det är en organisation som alla brinner för, men man brinner än mer för barncancerfonden när man själv var barn. Stort grattis. Tack så du ha. Erik Adielsson vinner V654 lopp 6 med nummer 7 Sofias Blush. Det är Stig och Johansson som tränar hästen. Det var ju det sista uttagningsloppet till drottning Silvias pokal och spårlottningen för både drottningpokalen och kungapokalen kommer att gå efter lopp 8 i vinnarcirkeln. Segreflering lopp 6 V654 triolopp. Det tredje och sista uttagningsloppet till drottning Silvias pokal. Nummer 7 Sofia Splash, tränad av Stig och Johansson, körd av Erik Adielsson.